Hej och välkommen till Plugg efter plugget online. Den här gången är det sannolikhetslära som gäller. Och sannolikhetslära, då handlar det alltså om att man ska räkna ut hur stor chans är att man får en viss siffra om jag kastar en tärning eller om jag exempelvis singlar slant, hur stor chans är att jag får kronan i klaven och sånt. Eller vinna på tipset eller vad det kan vara. Och då tänkte jag börja med några enkla exempel som handlar om just att kasta tärning. Och då ser ni stå på tavlan här så står det en massa pen här, va. P, parentes, trea, frågetecken och så vidare och så vidare. Och det betyder det här P, så här skriver man alltså. Hur stor är sannolikheten att få en trea? Exempelvis när jag kastar tärningen ett kast. P, det är alltså, det är inte svenska utan det står ju för engelska ordet possibility eller probability, va. Så att P en trea. Hur stor är sannolikheten att jag får en trea om jag slänger en tärning en gång så här? Om jag kastar den så och så tittar vad det blir. Då finns det ju 6 stycken sidor på en tärning, va? Så det finns ju 6 olika varianter, olika möjligheter som den här tärningen kan landa, då. Och att få just en trea så är det ju bara en möjlighet utav de 6, va? Så svaret på det här är alltså 1 av 6, eller 1/6. Det är ett bråk, alltså 1/6. Man kan antingen nu svara i bråkform, vilket är jättevanligt, då man då ser just att 1 av 6 möjligheter ger en trea. Eller om man vill så får man svara i procentform eller decimalform. Det går lika bra också. Alltså, sannolikheten att få en trea med kast på en tärning är 1 av 6 eller 1/6. Men hur stor är sannolikheten att få en sexa då? Det är det man vill ha egentligen, eller hur? När man spelar Yatzy eller när man spelar Fia med knuffen och sånt, det är perfekt att få en sexa. Hur stor är den sannolikheten? Och det finns ju 6 olika möjligheter. Och det finns ju bara 1 sexa, så det är precis likadant, va? Det är också 1 av 6 att kunna få en sexa när man kastar en tärning en gång. Visst. Sista exemplet här då, så står det så här. Hur stor är sannolikheten att få en tvåa eller en trea när jag kastar en tärning? Tvåa eller en trea. Då har ju 2 stycken möjligheter att uppfylla det här, va? 2 stycken möjligheter utav 6 varianter. Och då är alltså sannolikheten 2 av 6. Det här kan man förkorta också. Om jag delar med 2 och det täljer någon ämnaren så får jag då 1 av 3, alltså 1/3. Och det betyder ju, om man tittar vad det står här då, så om jag ska slå en tärning så borde 1 kast av 6 bli en trea, exempelvis. 1 kast av 6 borde bli en sexa, enligt sannolikhetsläran alltså. Sen är det inte säkert att det blir så i verkligheten. Men kastar man en tärning 100 gånger så stämmer det ganska bra alltså att 1/6 av de 100 gångerna blir en trea och så vidare. Tackar.